Hej och välkomna till denna månadens planeringsvideo. Jag kände för att testa någonting helt nytt, så jag beställde hem akvarellfärg och sen så målade jag denna målningen som jag tänkte sätta som första sida för november. Jag har ju arbetat lite med akvarell innan eftersom jag har ju läst estet, bild och formgivning. Så där får man ju en genomgång av alla färgtyper man kan använda. Så jag har ju gjort det innan, men det är ingenting jag har hållit på med mycket. Och jag skulle säga att detta är typ den första riktiga målningen jag har gjort. Jag har haft lite panik av den här videon, för jag trodde att jag hade raderat alla filer. Så ett tag så var jag helt övertygad om att det inte skulle bli någon video för november. Men jag hittade alla filerna på ett annat minneskort. Så det var ju tur. Det är därför denna videon kommer ut mycket senare än vad jag trodde. För att jag har trott att den inte fanns. Men den fanns. Och nu får ni se den. Framsidan är färdig och vi går över till nästa uppslag. Och här på denna sidan så gör jag min obligatoriska månadsbudget så att jag kan hålla koll på alla pengar som jag gör av med på månad, alla pengar som kommer in. Ja, ni fattar. Alla fasta utgifter, allt annat som man behöver betala för. Jag hade inte med i denna video hela min budget som jag brukar ha med. För att jag gjorde det här väldigt långt innan. Och väldigt långt innan jag hade fått lönespacen. Så jag hade ingen aning om vad jag skulle få i lön och så här. Så det är därför ni inte fick se det denna gången. På andra sidan så gör jag min minnessida och den här planerar jag att inte alls ha mer i de kommande månaderna. Nu så kommer jag visa er hur jag gjorde när jag målade med akvarellfärgen, och jag gjorde på ungefär samma sätt när jag gjorde frambilden. Så tekniken är densamma och sen så gjorde jag lite annorlunda, men ni kan se ungefär hur jag har gjort. Jag är ju fortfarande väldigt ny till det här. Jag vet inte jättemycket om akvarell om jag ska vara helt ärlig. Jag har inte precis kollat på någon video på hur man målar det. Jag har liksom bara sett när folk målar med akvarell, så jag vet inte så här ingående om olika tekniker. Jag har en liten hatkärlek, för jag tycker det är ganska svårt att jobba med den då. Det är liksom, det är svårt att flytta på. Jag tycker det är svårt att blanda ihop det med andra färger. Så jag tycker det är svårt att göra fina övergångar. Jag tycker ju om oljefärg. Det är liksom det jag tycker om att använda. Men det tar ju så satans lång tid att torka, så det är ju inte, alltså det funkar inte med att måla med det. Att blanda ut och blanda in i varandra, och man kan göra fel och man kan ändra dem eftersom det tar så lång tid att torka. Men jag tycker om hur akvarellfärg ser ut när målningen väl är klar. Jag gillar när man väl får till det, så gillar jag mest hur akvarell ser ut. Så jag vill lära mig att bli bättre på det, så det är därför jag har valt att använda mig av akvarell. Jag använder mig även av lite olika sorters pennor för att skapa lite olika detaljer och lite olika texturer på målningen, för att jag tycker det blir snyggt. Sen så skriver jag mitt humör på den här, för att jag ska använda den här i min mood tracker.
Jag klipper ut den och så kommer jag placera den här i mitten på denna sidan. Sen så gjorde jag det väldigt simpelt för mig denna månaden och gjorde små rundningar som kommer fyllas i med siffran för dagen, dagens datum, och sen så kommer jag kunna fylla i med färg på hur jag har känt mig den dagen. På andra sidan så kommer vi ha mina vanor och jag använder mig av det här pappret som jag har målat moln på och det använder jag på lite olika sidor. Och så gjorde jag det väldigt simpelt här. Ingenting svårt. Prickar och sen så kommer jag bara få fylla i prickarna lite större om jag har gjort något av det här den dagen. Vi går över till nästa sida och det kommer vara översikten för månaden. Jag vill fortsätta med berg och grantemat, så jag blandar ihop mig en liten grön färg här. Och sen så kommer jag börja göra berg och granar i grön nyans. Denna månaden så har jag ganska mycket att göra. Det var därför jag verkligen ville ha ett stort månadsuppslag så att jag kunde se allting, en översikt över allting. Jag har ju börjat läsa en kurs på distans och det är ganska mycket med den. Så jag vill kunna se när jag har alla inlämningar, när jag behöver göra vissa laborationer och allt sånt här. Så jag vill kunna se det så att jag exakt vet, så att jag lättare kan hålla koll på det. Även andra saker som händer. Det börjar närma sig december. Det brukar ändå vara rätt mycket saker som händer då. Lite så här, träffa familj och andra tillställningar som brukar hända runt jul. Jag tycker det börjar typ redan i november nästan. Och sen så har jag saknat att ha liksom verkligen ett stort uppslag där jag kan skriva ner allting som händer. För jag har inte riktigt gjort det de andra månaderna. Detta kommer jag klippa ut för att sen placera i almanackan. Jag kommer börja måla granarna som jag vill ha och jag gör lite olika, några som står bakom bergen, några som kommer gå över allting. Jag vill liksom att det mer ska smälta in så att det ser ut som bergen liksom är målade på pappret i almanackan. Men jag vill göra det på akvarellpapper för det kan blöda igenom. Och jag behövde använda ganska mycket vatten. Så jag valde att göra så här, men jag vill ändå försöka få det att se ut som att det är använt på ett papper. Sen så kommer vi till rubriken och här kan ni nog se att det gick väldigt fel. Jag har inte märkt det förrän nu när jag redigerar den här videon att jag har glömt ett B. Men det får se ut så här. Det får vara skitsamma. Det kan inte alltid bli bra. I detta fallet blev det inte det.
Denna månaden så valde jag även att göra mina veckouppslag lite annorlunda. Så här så får ni se ett smakprov av den första veckan i november. Nu har vi kommit till slutet av denna videon. Det här var faktiskt allt. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Och så ses vi i nästa video. Hej då!